välkomna till ett nytt Gladpack. Programmet som har allt. Utan att det märks. Ja, här står tiden verkligen stilla. All utveckling går oss spårlöst förbi. Kan de, kan vi, tänkte vi när vi satt hemma och såg på tv. Och här är vi, rena och fina. Vi har både tvättat oss och speglat oss. Oj, nu ringer det på dörren. Du öppnar. Jajamän. Henry Fågeljass. Ja visst, han är här, kom in. Jag skulle bara lämna den här. Vad ska vi göra med den? Ja, vad tror du? Men Henry, vad är det som händer? Ja, det är för tokigt, det är det. Nu ringer det på dörren igen. Ja. Henry Fågeljass. Ja, han är här, kom in. Ja, jag skulle bara hämta den här. Den har levererats till fel adress. Det är ett konstverk och inget annat. Ja, jag har galleriet här intill och jag har utställning idag. En fråga bara innan jag går. En av de stora modernisterna, Duchamp, ställde ut en urinoar som konstverk en gång på 20-talet. Detta skapade mycket debatt, men med tiden så accepterades den rustika porslinspjäsen som konstverk och betraktas så ända tills helt nyligen då en ung konststuderande kissade i den. Min fråga är, upphörde konstverket då att vara konstverk av denna handling och förpassades åter till ett simpelt bruksföremål? Eller var just detta konstverk så starkt att det av sin egen kraft och kanske också av den kraft som den store konstnären Duchamp en gång ingöt i det stod emot handlingen och förblev konstverk även efteråt? Eller enkelt uttryckt, kan man kissa på konst? Vad tror ni? Hej! Nej men Henry, vad är det som händer? Ja, det är för tokigt, det är det. Kan man kissa på konst? Ja, om det där var konst är det i alla fall lätt att skita i den. Ska vi försöka komma igång med programmet nu? Ja, jag ska bara säga det först. Att många har ringt hit och frågat varför man inte kan ringa hit. Och det beror alltså på att vi tycker inte att ni ska ringa hit helt enkelt. Vad ska vi prata om? Ja, vi känner ju inte varandra. Nej. Ring någon ni känner istället. Svaret på förra veckans tävling har många undrat över också. Och det kommer här. Vi hade ingen tävling. Nej, just det. Där fick ni svaret. Nu blir det sång och musik. Vi ser väl inte mycket ut för världen. Vi kanske tycks er löjliga och små. Men vi kan springa 4x100. Den kortare stafetten av de två. Vi kanske inte ännu nått om tider som leder ända till elitnivå. Men snart ska vi styra vår färd alla fyra mot prispallens allra högsta platå. För vi har spikskorna på vart vi går. Ja, vi har spikskorna på vart vi går. Vi kommer alltid en chans att få träna. Vi pratar alltid taktik och tränar överväxlingsteknik och ser på videofilmer från tidigare lopp. Ja, vi har spikskorna på vart vi går. Ja, vi har spikskorna på vart vi går. Och vi får nya när vi fyller år. Vi tappar ping men ibland, men tar alla i hand och lovar nästa säsong ska bli vår. Ja, vi har spikskorna på vart vi går. En bra start på programmet utan tvekan. Ja, det var mycket på en gång. Löpning och sång i härlig harmoni och gemenskap. Lätta röster och lätta ben. Ja, ja, nog om detta. Håller Sverige på att bli dumt i huvudet? Det är titeln på en bok som veckans gäst i frågefåtöljen skrivit. Och nu ska vi alltså prata lite närmare med författaren till dessa rader. Välkommen hit, statsvetare Eybjörn Fritz. Tack. Vad menar du egentligen med den här boken? Är vi dumma i huvudet? Nej, inte vi. Det är ett annat huvud jag menar. Låt mig säga så här. På vår samhällskropp sitter ett statsöverhuvud, en myntfot, en lagens långa arm, en Guds hand, en akilleshäl. Och mitt i detta känner sig vår svenska folklem lite vilsen. Varför det?
Därför att politiken har ingenting med verkligheten att göra längre. Det är marknaden som har tagit över helt och hållet och bestämmer våra levnadsvillkor. Det är ingen riktig stock i samhällskroppen, menar du? Jo, det är det nog, men våra politiker har inte förmågan längre att kittla samhällskroppens stock så att den reser sig och pickar ut den rätta vägen mot framtiden. Politiker är en kvarleva, en rest från en förgången tid när vi trodde på demokrati. Det var en tidsfråga innan hela Sverige har blivit ett tv-program istället för land. Med statsministern som programledare. Det blir ett politiskt system som folk kan förstå. Göran Persson är programledare i tv-programmet Sverige. Ja, och regeringen består av gästerna i det tv-programmet där alla frågor reduceras till lätta skämt som man kan skratta åt när de läggs fram. Hur då till exempel? Ja, socialministern kan kanske säga så här till finansministern. Vet du att det är en besparing att höja pensionen? Och då svarar finansministern lite kvickt. Du menar att pensionärerna supergörs istället för att hamna på långvården? Så skrattar alla. Har du fler exempel? Ja, skolministern kan kanske säga så här. Idag var jag i nionde klass och frågade hur många över är det som inte kan läsa. Men jag fick aldrig reda på det, för det var ingen som kunde räkna. I ett sånt politiskt system så skulle man väl inte behöva några demokratiska val heller, eller? Nej, det räcker med tittarsiffror istället. Det blir ett väldigt spännande politiskt system faktiskt. Om till exempel en fotbollslandskamp drar mest tittare en vecka, så skulle ju plötsligt Tommy Söderberg vara statsminister. Tills de tittarsiffrorna överträffas vid ett annat program. Inga dyra valkampanjer, inga politiska partier. Samhället skulle styras på det sätt som det egentligen styr. Redan nu. Hisnande framtidsperspektiv. Tack så mycket, statsvetare Eivjörn Fritz. Tack. Oj, nu ringer det på dörren. Öppnar du? Det kanske är något viktigt. Henri Fogeljas? Ja, han är här. Kom in. Jag har ätit extra lång spaghetti och vill gärna visa ett trick. Ena änden av spagettin har redan tagit sig igenom kroppen och den andra änden har jag fortfarande i munnen. Voilà! Ja. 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 Da, da. Ja. Då. Ja. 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 Bon appétit! Men Henry, vad är det som hände? Ja, det är för tokigt, det är det. Såg vad han gjorde? Ja, han lekte med maten. Ja, vi glömmer honom tycker jag. Ja, nu tar vi en titt ut i världen istället. Ja, det gör vi. Häng på, häng på! Pajas. Vill du se mitt nya bowlingklot? Ja. Vad fint det är. Åh, nej! Tappade du det? Ja. Är du så lång? Ja. Det här är Bjarne Muffo. På ytan ser han ut som vilken svensk som helst. Men Bjarne är ett UFO. Han kommer från en annan planet. När förstod du att du var ett UFO? Det var när jag läste min första kvällstidning. Det stod i tidningen alltså? Nej, men när jag läste den förstod jag att jag måste komma från en annan planet. Bjarne fick allt fler bevis för att han inte kunde vara en äkta jordvarelse. Han blev ledsen när han drack Coca-Cola. Han var helt oberörd när en svensk kom trea i stavhopp. Och han kräktes av TV3. Jag vet att Bjarne kom till mig en gång och frågade: mamma, sa han, var kommer jag ifrån egentligen?
Det var när han hade läst Expressen. Ja, det var det. En dag för 25 år sedan såg Bjarnes pappa ett rymdskepp som landade i hans trädgård. Han försökte ta ett kort på det, men tyvärr kom Bjarnes mamma emellan i upphetsningen. Då gick han ut i trädgården. Rymdskeppet var borta. Kvar stod bara en liten kartong och i den låg Bjarne. Ni vet inte vilken planet Bjarne kommer ifrån. Nej, men vi tror att det är samma som Stålmannen. Varför det? Ja, han blir så konstig varje gång han går förbi en telefonkiosk. Hur ska det gå för Bjarne Muffo? Kommer han någonsin att kunna bli en av oss och känna den jordens gemenskap som är så utmärkande för oss jordvarelser? Snart är jorden platt som en diskus. Och då kommer vår herre att kliva ner från sin himmel och greppa jorden. Och precis som den berömde diskuskastaren från den antika statyn kommer han stå där helt naken mitt i universum och knixa lite med benen. Och sedan snurra ett och ett halvt varv och hiva iväg hela jorden åt helvete. Och alla kommer att ropa hurra, hurra, världsrekord i diskus. För inget förvillar människor som sport. Men ett världsrekord i diskus lever man inte länge på. Snart kommer alla att minnas en tid då jorden var rund och att vår herre plötsligt blev diskuskastare när jorden blev platt. Och att han så länge jorden var rund inte hade en tanke på att bli kulstötare. Det var bättre förr, kommer alla att säga, när jorden var rund och vår herre inte var kulstötare. Men då är det för sent. Jorden är platt och Gud och djävulen kastar diskus med den. Tänk på det en annan gång. Jag lyfter på hatten och går vidare. Än är det mycket kvar att platta till. Återvändsgata. Välkomna tillbaka från denna lilla utflykt. Här har ingenting av värde hänt. Men nu kommer en äkta akademisk hålklyvarsketch. Varsågoda, Knodde och Snodde. Hej Knodde, allt väl? Det är en stor fråga. Va? Allt väl med frågetecken efter är en väldigt stor fråga. Den innefattar en önskan om att få uppgifter om tillståndet i hela världsalltet från evig tid bakåt ända till tidens ände. Och är dessutom via det lilla ordet väl försedd med en förhoppning om att det tillstånd som efterfrågas ska vara tillfredsställande. Oj. En så stor fråga är det. Ja, jag inser det nu. Så om du vill ha svar på den frågan får du vända dig till någon annan. Mår du bra då? Menar du fysiskt, mentalt, ekonomiskt, politiskt eller bara biologiskt? Det vet jag inte. Jag förstod nog inte frågan. Det gjorde du nog. Det var ju du som ställde den. Jag ville bara veta om du mår bra. Och då ställde jag en enkel följdfråga. Ja, det var den jag inte förstod. Du är en väldigt intelligent människa du, Knodde. Vad är jag, sa du? Intelligent. Det där ska du inte säga så där slarvigt. Vadå? Det var ju menat som en komplimang. Ja, så då vill jag göra dig uppmärksam på att om det ska vara något värde med en sådan komplimang så bör den ju komma från någon som verkligen är kapabel att göra en sådan bedömning. Det vill säga någon som är ännu intelligentare. Om den kommer från någon som är dummare är ju omdömet värdelöst eftersom en dummare person inte kan tänkas kapabel nog att göra en korrekt sådan bedömning. Och kommer den från någon som är intelligent nog att göra en sådan bedömning betyder det ju visserligen att man kan tillgodoräkna sig omdömet, men det betyder ju samtidigt att man är dummare än den som påstår det. Så när du säger att du tycker att jag är intelligent så säger du egentligen att du tycker att jag är dummare än vad du är. Det ligger något i det du säger. Ja, absolut. Underlättar det om jag säger att du är dum? Ja, rent logiskt, men känslomässigt blir det väldigt jobbigt då. Nej, nu släpper vi det här tycker jag. Det är onödigt att stå här och riva upp känslor. Vi syns. Va? Vi syns. Jag ser väl att du syns. Ja. Blir du osynlig ibland? Nej. Då ses vi säkert, ska du se. Hej. Och vad drar vi för slutsats av detta? Prata mer med varandra. Du är så fin. Ja, jag vet. Oj, nu ringer det på dörren. Öppnar du som vanligt? Jajamensan. Henry
Jess. Ja, han är här. Kom här nu. Hej. Jag skulle bara säga det att jag var grävling i mitt förra liv. Och nu är jag rakborste. Så tänk på det, alla grävlingar. Passa er. Hej. Men Henry, vad är det som hände? Ja, det är för tokigt, det är det. Vem var det? Han hade väl rymt från en SSR. Ja, men nu får vi ta en titt ut i världen. Häng på! Pendeltåg. Mm-hmm.
Välkomna tillbaka. Här är vi, rena och rara. Ja, det är inte klokt. Vi satt hemma och såg på tv. Kan de, kan vi, tänkte vi. Och nu är det femte programmet redan. Ja, och nu ska vi ha lite debatt, hade vi tänkt. Så här sitter vi vid debattsoffan. Dagens fråga är, lyssnar våra politiker för dåligt på sina väljare? Det är ju en fråga som ständigt dyker upp. Därför har vi idag tagit hit en politiker och en av hans väljare. Ja, det är den socialdemokratiska riksdagsmannen Robert Klövesjö. Välkommen hit. Tack. Och så är det en av hans väljare, Jan Neyman. Välkommen du också. Tack. Är han en av mina väljare då? Är ni säkra på det? Ja, jag röstade på dig. Är du en av mina väljare? Röstade du på mig? Ja, jag röstade på dig. Är du det? Ja, jag röstade på dig. Senaste valet var ju faktiskt en stor framgång för oss, även om det inte såg ut så. Röstade du på mig? Ja, jag röstade på dig. Jag hade ditt namn över. Vi hade ju tagit upp väldigt viktiga frågor som vård och skola och omsorg. Går du i skolan? Nej. Vi hade verkligen lyssnat på våra väljare. Jag går inte i skolan, jag är läkare. Vården till exempel är ju fundamental för ett samhälle. Är du mycket sjuk? Nej, men jag är läkare som sagt. Det är klart att vi lyssnar på våra väljare. Låt mig ta ett exempel. Vi säger att du är arbetslös. Ja, men jag är läkare. Och så blir du sjuk och måste gå till en läkare. Jag är läkare. Har du någon aning om vad som händer då? Ja, det har jag eftersom jag är läkare. Nej, och det hade inte jag heller. Men jag säger att jag har det, jag är läkare. Om vi säger att du är läkare istället. Jag är läkare. Och så får du en patient som är arbetslös. Jag är läkare. Då ska han ha precis lika bra vård som om han inte vore arbetslös. Det får han. Får han det? Nej, det får han inte. Jo, det får han. Jag är läkare, så jag vet det. Det berättade min tandläkare för mig. Han är en av mina väljare. Och honom måste man lyssna på, för han pratar ju hela tiden. Och själv har man ju munnen full. Han sa det. Och hur skulle du vilja sammanfatta den här diskussionen nu, Jan Neyman? Jo, jag skulle vilja sammanfatta det så här. Ursäkta mig, men jag frågade Jan Neyman. Jan Neyman? Vem är det? Det är en av dina väljare. Han som sitter bredvid dig i soffan. Ja, det är jag alltså. Ja, så det är du det. Hej, hej, hej. Jo, jag skulle vilja sammanfatta det så här. Att visst lyssnar vi på våra väljare, men vi måste ju få prata själva lite också. Tack för att ni kom hit. Det är en stor glädje för mig att nu få presentera min hustru Bibi Fågeljazz. Här kommer hon en sång som heter Kanske. Sverige är ju en hit. Doktor Borås från Japan kämpar med sitt. Doktor Bombay från Sverige gör ju succé. Doktor Borås från Japan gör inte till. Kanske allt som händer här bara haft tur. Doktor Borås från Japan kanske är lika bra han, men är otursfull slumpmässigt outvald. Kanske allt som händer här i världen bara är en enda jätteslump. Kanske allt som blir i vår hjärnas lilla rara klump. Om man har tur så blir man Doktor Bombay. Men har man otur blir man Doktor Borås och firman som man jobbar på går i konkurs plötsligt.
Kanske allt som händer här i världen bara är en enda jätteslump. Kanske allt som sker är opåverkat av vår hjärnas lilla rara klump. Kanske om vi fått styra doktor Borås då vunnit. Kanske om vi fått styra doktor Bombay försvunnit. Det får man aldrig så noga reda på. Då var det kanske slut för ikväll då. Du vet inte riktigt. Nej, jag vet ingenting, men allt kan hända för jag har mina slumpbyxor på mig. Hörde ringen på dörren, då var det inte slut. Nej, vilken tur. Ja, ja, öppna. Henry Fågeljass. Ja, han är här, kom in. Mina damer och herrar, här har vi ingen mindre än starke Steve, världens starkaste man, hittills obesegrad 188 matcher. 1000 kronor till en som kan brotta ner honom. Finns det någon ung, morsk man i publiken? Ingen? Okej, då får jag väl göra det själv då. Ja! Henry, vad är det som händer? Ja, det är för tokigt det är det. Ja, då tackar vi för ikväll då. Tack för ikväll. Tack alla.